Hej och välkommen till Going Bananas. Idag är det ingen vanlig dag. För idag är det min och Hannas bomullsbröllopsdag. Vilket betyder att vi har varit gifta ett helt år idag. För ett år sedan så gifte oss i Ljusnarsbergskyrkan uppe i Kopparberg. Och alla ni som var där, jag hoppas att ni hade kul. Och alla ni som inte var där, skyll er själva. Ni blev inbjudna de flesta av er. Så ni valde att inte komma. Nu är vi på väg till Hannas jobb. Och hon ska jobba idag. Så att vi får så det blir jag som blir ensam hemma idag. Ja, men vi har ju så sagt firat tidigare. Så vi firar ju i fredags. Så. Ja. Och det är därför vi stack iväg i fredags. Sen fast jag var trött. Jag är fortfarande lite trött av det här med allergin och allting. Du är också förkyld känns det som. Men det går över så. Ja. Och idag är lite shoutout till Emma. Som skrev i morse och frågade hur det var med oss. Och hon önskade att det heter en blogg. Så ja, men vi gör en blogg just nu.